Hej, gumman! Hej! Men vad äter du? Äter du hår? De mamma ska ha hårtussar, det kan man inte äta. Sådär då! Hej allihopa! Hoppas ni har en superbra dag. Jag själv har typ blivit supersjuk och jag har fått någon typ inflammation i min rygg. Och jag tror jag har fått urinvägsinfektion, så att min lördag är sådär, men det funkar. Men jag tänkte att jag hade verkligen planerat att göra massa vloggar i helgen. Men jag bara känner att jag orkar inte göra så mycket, men jag ska försöka göra en i alla fall. Och jag såg på en annan vloggare, en amerikansk vloggare, jag kommer inte ihåg fasken hon hette. Det var så här, kom upp som förslag och typ titta på, och då var det så här att hon hade sett av andra vloggare att man kan testa sin hund så här, hur smart är din hund? Så det tänkte jag att vi ska prova idag och se hur smart min lilla tjej är. Ibland chockar hon faktiskt, för hon är ändå rätt haj på grejer ändå. Typ. Chibis, du får vara med lite här. Hon sitter och biter på mina mjukisbrallor. Åh. Så Shiba är ju nu 1 år gammal. Ja, 1 år är du. Så vi får se. Har, är du smart, Shibis? Ja, är du smart? Så, då var det 4 övningar i alla fall som man skulle göra. Jag har skrivit upp dem för jag kommer inte ihåg. Nummer 1, man ska ta tid på allting. Så nummer 1 var att lägga en handduk typ över huvudet och se hur lång tid tar det för min hund att fatta att den ska försöka få av sig handduken liksom. Eller kommer hunden inte bry sig? Så vi ska ta fram en mobil, för vi måste ta tid på det också. Vi måste ta tid och hitta en handduk. Ja. Det ska vi göra. Oh. Så. Godis får vi att ta fram med. Jag tänkte så här att vi tar din filt, Chibis, och provar. Okej, sitt. Så. Vänta, vi skulle ta tid. Vänta. Okej, nu tar jag sitt den. Vänta. Så. Får du ta av dig den? Jag tar av dig den. Du får ju ta av dig den. Hörru, titta. Ta av dig den där. Okej, ska jag räta den här som att... I så fall tog det nästan 1 minut, 47 sekunder. Betyder det att jag har en dum hund eller... Okej, okay. Ja. Yes, nästa test var att man ska lägga en godis under handduken. När vi viker ihop den så här, så vi ser. Här, sitt! Tar vi alltså en godis och lägger under handduken. Och det stod även att nej, tacka. Ja, det ser ju jätteuppfostrad. Vänta, kan du backa? Vänta. Varsågod. Vi ska se hur smart hon är. Där ja! 15 sekunder! Vad duktig du är! Vad duktig du är som fakta! Okej, nästa test så skulle man göra så här. Man skulle ta 3 burkar. Nu hade inte jag 3 likadana, men det spelar ingen roll.
Vänta, Jesus. Ligger ingenting där än. Man ska ta 3 burkar. Men snälla, sluta. Vänta. Ja, tack. Man ska ta 3 burkar. Lägga. Jag orkar inte med dig. Ja, vad gjorde du? Du vet, att ha hund, för er som har hund, alltså det är som att ha en unge hemma, du vet, det är inget tålamod. Det är såhär, bara nu, liksom. Nu väntar vi lite, okej? Okay? Vänta lite. Ja, tack. Som sagt, 3 burkar. Man ska lägga en godis, och hunden ska alltså få se det. Man lägger en godis under en burk. Man går bara med hunden ut ur rummet och tillbaka. Och hunden ska då bara på något sätt antingen markera, börja bita på den burken eller lyfta den eller vad de nu gör. Visa att det är den burken godisen är under. Och tro mig, alltså bara för det är så här genomskinliga burkar nu, du vet. Hundar är inte alltid så smarta, så det är inte så att hon kanske direkt kan se det. Men jag har bara genomskinliga burkar också, så det får bli så. Yes, Chibis. Ja. Kan du sätta dig här? Ner med dig. Här. Då tar vi godis. Då kommer hon få se nu var jag lägger den. Vänta. Och nu ska jag bara gå ett varv ut. Kom. Nej, Kiva, kom. Kom hit. Bra. Bra. Och så här. Och sitt. Det betyder sitt. Och kom. Okej. Vilken är det? Den ja, vad bra! Fan vilka failade tester. Ni vet den här. Vänta. Jag säger så här. Att den testen som jag såg på den här tjejen som gjorde upp sin hund då. Hon hade typ lånat sina föräldrars hund och göra det här testet på. Och det var en 11 år gammal. Vad var det för någon? Vad heter de? Så här bärsa. Ser ut typ som en labbe fast en bärs. Åh gud vad kass jag är nu. Men jag vet ju vad de heter. Ja, skitsamma, typ som en labbe då. Ja. Och de var 11 år gammal. Och de är ganska lugna utav sig liksom. Och sen kommer jag här och ska göra samma sak med en staffe. Som är typ den mest energiska hunden man kan ha. Och hon är dessutom bara 1 år gammal. Så att... ja, det är inte det lättaste det här. Men, i alla fall. jag glömde ta tiden på det där. För hon hittade den där godisen med en gång. Skitsamma. I alla fall så tänkte jag att... Sista testet kommer hon ju klara direkt. Men jag måste ju göra det i alla fall. Och sista testet är att hämta kopplet och se om min hund ens reagerar. Eller om hon typ inte ens fattar så här, åh, ett koppel, vad menar du? Men om hon typ reagerar på så här, om hon blir glad, så här, åh, ett koppel, eller springer till dörren. Och jag får inte säga någonting, utan jag ska bara hämta kopplet och se hur hon reagerar. Men då tänker jag så här att hon måste ju få gå ut. Om jag hämtar kopplet hon kommer bli jätteglad. Då måste jag ju gå ut med henne, eller hur? Ja, men då får jag göra det. Vi kan gå ut en sväng till. Vi är van i slutet. Annars kommer hon bli jätteledsen om jag hämtar kopplet och så bara... Nej, jag ska bara testa dig. Jag ska inte alls gå ut. Yes. Nu Shiba, kan du lägga dig kopp? Här. Sikt. Stanna. Fattar du inte att vi ska gå in? Jo, jag fattar det. Ja, du fattar det.
Oh, jag fattar du vad du skulle bo i. Kramis. Det här testet gick ju sådär kanske. Det såg så här så lugnt och simpelt ut när hon gjorde på den här gamla Golden Retriever heter de. Yes, där kom jag på det. Det var det jag menade. Det ser ju ut som en labbe, eller hur? Fast typ ljus. Alltså kanske inte exakt som en labbe, men de liknar varandra, eller? Nej, vi går ut en sväng istället, tror jag. Det här testet var... Det var för lätt för oss, eller hur? Ja, det var alldeles för lätt för oss. Ha, det var ju inget kul det här. Men jag måste säga om det här testet, alltså det... Ja... Jag vet inte om jag fick några resultat om hur smart min hund egentligen är. Men det var lite roligt att testa i alla fall. Det var bara en kul grej. Men ja, ni kan ju prova på era hundar här hemma om ni har någon. Och så tagga mig i den filmen i så fall. För det hade varit skitkul att se fler som har gjort samma tester och se hur olika det kan bli. Så det hade varit jätteroligt. Kom, Shebex. Kom gumman, nu får du, oj, vara med och säga hejdå. Så, nämen. Snuttis, så. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon, säger vi. Hejdå. Hejdå. Om hon inte var med er. Men det var allt, tack så mycket. Vi syns nästa gång. Mwah.